Okej, dags att röra sig in i skeppet nu. Åh, oh, här kommer Mutons. Borde kunna ta lite hand om de här, förhoppningsvis. Det där blir en miss, ja, helt klart. De sitter och trycker precis i ingången nu, de flesta tror jag. Vem är det som har granat? Harris är det som har en granat. Kan han kasta den så att den sprängs på ett lämpligt ställe? Typ där. Det får duga. Om inte annat så kanske det öppnar upp lite så att vi ser dem. Oh, det var två stycken som tog skada där dessutom. Väldigt fint. Okej. En ser vi. Slänger iväg en battle scanner. Ska vi göra det? Nej, det ska vi inte göra faktiskt. Utan vi ska nog låta de här hitta på någonting. Jag vill inte gå för nära. Därför att jag vet att det finns fler. Men samtidigt vill jag inte låta dem sitta för långt bort heller. Speciellt inte mina med scatterlaser här nu. Svår avvägning. Han kan röra sig närmare och förhoppningsvis få iväg ett fint litet headshot på någon av de här. Eftersom han är den som de andra kan nå, så får det bli den killen. Och så kör vi headshot så att det blir garanterat critical om han träffar. Och det ser ut som att han kommer att träffa. Kom igen, kom igen, kom igen. Yes! Vackert. Nu känner jag mig lite mer säker, helt enkelt. Han där har ingen line of fire. Får ställa sig där. 60%. Ja, kör hårt. Damn it. Ja, det var det jag sa. Är det hon igen som härmar mig? Nej, kan det väl inte vara. Jag håller på att härma mig hela tiden. Det är för fasoner. Du då, kom igen, ta honom. Nej! Illa, illa, illa. Detta är icke bra alls. Här får det bli lite gambling. Ja, dö. En kvar. Jag tror inte att jag har några som overwatchar nu, så... Åh, oh, gött, gött, gött. Hon klarar sig. Okej. Vem kan ta hand om honom? Vem kan trösta knyttet? Och så vidare. Va? Jag är så pass skyddad. Så jag ser ingenting. Illa, illa. Carp. Nej, jag vill inte göra så. Vad jag kan försöka mig på är typ göra så här. Sprida ut mig lite och gör lite skada först. Nu kan jag faktiskt våga mig på att rusa fram med honom. Dashing. Kom igen, kom igen. Ja, sätt honom där. Och mos. Nej! Den dog inte. Det var illa. Det var riktigt illa. Nu kommer säkert han att dö. Nej! Ingen dog. Underbart. Men det är svettigt nu. Det är riktigt svettigt. Hur ser det ut där egentligen? Det är alldeles öppet och dant.
Vart kan hon gå? Behöver hon gå någonstans? Jag ville gärna att hon ska röra sig lite inåt skeppet. Men det finns inget bra ställe att sitta och trycka på. Så att hon får nästan sitta och trycka där hon sitter och trycker. Frågan är om vi kan fånga den där jäken. Om han bara flyttar på sig utan att göra någonting annat. Vem har medkits? Hon där har medkits. Han har medkit. Om han helt enkelt retirerar lite bort hit så att han kan bli helad. Come on, you'll be back in the fight ASAP. Så kan vi flytta fram Harris här. Nej! Det är ju samma kille! Idiot! Jag ville ju gärna att de skulle sitta i skydd. Ja, får jag göra samma sak jag hade tänkt ändå. Men utan skydd. Och hoppas att det inte biter mig i häcken allt för hårt. Yes! Live muton captured. Det gjorde jag. Okej. Nu gäller det att röra sig inåt skeppet här på ett koordinerat och vettigt sätt. Om vi tar den vägen så kan hon fortfarande stå och täcka typ där. De här dörrarna är ju faktiskt bra för mig nu. Eftersom de innebär att vad det nu finns för aliens på andra sidan inte ser mig förrän jag öppnar dörren. Och det är väldigt, väldigt trevligt. Så, vi tar och placerar de som behöver stå i närheten av dörren. I närheten av dörren, helt enkelt. Scatterlaser där. Shotgun. Han var där. Han får stå på andra sidan. Hon står nog bra där hon står. Tror jag. Om hon inte ska typ flytta sig dit. Det är nog ett bra alternativ. Inte helt illa i alla fall. Assault rifle. Röra sig inåt lite. Och ladda om. Laser sniper. Flytta sig fram ett steg bara. Overwatch. Och en ytterligare en assault rifle. Röra sig bort dit. Det borde vara säkert än så länge. Jag tror att vi kommer att fixa detta. Om inte något riktigt hemskt inträffar nu. Okej, det verkar som att de kanske är på andra sidan skeppet. Och i så fall kanske jag är lite körd. På sätt och vis. Hur har vi det med ammo på folk? Dåligt där. Får reloada. Han behöver ju ta sig lite närmare så han får flytta sig dit. Reload. Reload. Ställ in till väggen. Reload. Overwatch. Overwatch. Åh, här kommer de. Oh! Jag får inte se vad som händer. Bara för att du ska prata där. Hallå! Jag vill gärna se vad mina gubbar gör. Ingen dog. Nej, okej. Men de borde stå kvar. Och inte få någon extra action, vilket är väldigt, väldigt bra för mig. Så det betyder att jag kan förmodligen bara göra lite slarvsylta av dem utan några större problem. Var exakt tog den andra vägen? Ut med dig. Där tog den andra vägen. Dö! Tack! Snällt av dig. Frågan är om vi kan fånga en sån också. Vi försöker. Vi har ju ändå folk där som kan döda den om hon misslyckas. Men hon lyckades! Awesome!
Awesome sauce! Då står vi kvar. Vänta lite igen tills vi kan ställa oss i bra utgångsläge för att röra oss ännu längre in. Det borde finnas en liten klick med aliens kvar förmodligen. Ja, vi kör en runda förberedelser till. Reload. Overwatch, Overwatch, Overwatch. Nu är det dags. Nu vill jag verkligen klara detta. Alla lever fortfarande och jag har två stycken fångade aliens. Vi har ytterligare en dörr. Så vi gör samma procedur igen. Hon placerar sig där. Han placerar sig där. Han placerar sig där. Jag har watch på dig. Du står redan på ett bra ställe. Overwatch på dig. Monsieur Sniper. Ställa dig i hörnet. Och dit. Overwatch. Sista rummet nu tror jag. What's making that noise? Varför tar vi inte reda på det? Till exempel du. The alien flight computer could prove to be extremely useful in our own research. Please take great care in returning it to the base in one piece. Jag ska försöka. Det som oroar mig lite är att jag inte ser några aliens där inne. Och det gör jag fortfarande inte. Antingen är de precis här eller så är de här inne. Och jag misstänker att det är det senare. Overwatch på dig. Overwatch på dig. Det verkar så. Ingenting här borta. Då är de där inne. Spring dit. Du har en assault rifle. Den kan du ta med dig och springa dit. Spring dit. Och slutligen spring dit. Här har jag faktiskt tid att förbereda och göra en pinching attack. Om de nu är där inne de är. Det vill säga, hon kan stå kvar där. Overwatch. Placera honom med assault rifle på andra sidan den dörren. Och sen gör jag en liknande grej här. Så kan jag gå in från båda håll på en runda, nästa runda. Och om det är någonting där inne så behöver hon stå i position så att hon kan skjuta på det. Han kan ju faktiskt flytta på sig, men han kan flytta på sig dit så står han bättre till. Okej, dags att öppna dörren. Detta borde vara allra sista proceduren nu på det här uppdraget. Ja, och där har vi en sån smurf. Problemet är att vi inte kan fånga den nu. För jag har slut på charges i min ark. Så det är bara att rusa in och försöka göra så mycket skada vi kan. Hej! Hej då!
Yes! Det satt bra. Ja, jag vet, vi fångade inte riktigt rätt alien. Men vi fångade två stycken andra i alla fall. Det måste jag säga att jag är väldigt nöjd med mig själv. Och med en squad som består en hel del av alldeles nykläckta. Eller inte helt nykläckta med att vi körde den här The New Guy. Men ändå... en hel del skådis, det var bara en löjtnant. Men inga promotions. Det var lite tråkigt. Men vi har levande mutons och en levande muton, en levande floater och lite ny fin research att göra. Plus en väldans massa grejer. Väldigt nice. Det där behövdes onekligen. Vi kan fortfarande inte bygga någonting vettigt, men och det är tidigt på månaden. Så om vi ska få ihop någonting trevligt med detta väldigt snabbt så kommer vi behöva sälja av grejer. När det gäller facility så behöver vi fortfarande lite fler. Det som jag är mest intresserad av är ju en satellite uplink igen, givetvis. Men då behöver vi fortfarande fler engineers. Så, det är bara att köra vidare. Scan. Nu kan vi göra ny research här. Och vi kan bygga en satellite Nexus, vilket är väldigt användbart. Det kommer jag vilja ha så snart som möjligt. Och vi kan bygga, nu kommer det väldigt bra grejer här. Carapace Armor, Plasma Rifle. Och sen har vi Autopsy och Interrogations. Autopsis ger nya saker att researcha, medan Interrogations ger extra research bonusar till olika saker. Bägge två är väldigt bra, så vi kan ju ta och börja med Interrogate Floater här. För vi kommer behöva få detta gjort. Nu kommer våra satelliter igång. Och vår thermal generator. Vilket betyder att vi har väldigt gott om ström plötsligt. Nu ser jag, vi har 26 ström tillgängligt. Vad krävs för en satellite Nexus? 25 engineers. Vi kommer behöva bygga fler workshops, känns det som. Och för workshops behöver vi fortfarande ännu fler engineers. Finns det någon... adjacent bonus? Ja, lite grann. 7% refund on resources used. Då är det ju, gör det ju ändå värt det att bygga workshop där sen när vi kan. All right. Scanna vidare. Kina-satelliten igång. Färdig med Interrogate Floater och Basic Armor Technology Research Credit, vilket jag tycker väldigt mycket om. Sen kör vi Interrogate Muton. Scanna vidare. Interceptors. Ja, den här kommer jag inte kunna ta. Jag har inte uppgraderat mina jets överhuvudtaget. Men jag köpt... Jo, förresten. Nu ska vi se. Var är den? UFO 4. Location Russia. Okej. Okay. Då går vi och kollar i hangaren i Europa. Vad har vi där? Edit loadout. Bara avalanche missiles. Jag kanske inte är färdig. Jag för mig att... Nej, jag kanske aldrig gjorde det. Jag funderade på att göra... Ja. Nu ska vi se. Om vi säljer lite grejer. Så. Och gå tillbaka till engineering. Då kan vi bygga en... Nu ska vi se. Antingen en laser cannon. Eller en Phoenix cannon. Bägge två är väldigt riskfyllda. Laser cannon kräver dessutom alloys. Vi har i och för sig rätt gott om alloys för tillfället. Vi bygger en... laser cannon, en uplink targeting och en matrix defense.
Nu borde vi kanske ha lite chans att ta den här jäken. Var nära där. Europa Edit Loadout, Laser Cannon. Så. Nu! Contact detected. Nej! Det var klantigt. Nu kommer den säkert att försvinna innan jag hinner launcha. Ja. Crap. Ja. Sånt händer. Nu är jag redo när det händer i alla fall. Okej, vi har en target distraction, vilket är väldigt trevligt. Igen. Och rewards, pengar, panic reduction och engineers, det låter alldeles utmärkt. Vi har precis samma team som vi hade förut. Det låter bra, vi tycker dem. De klarade sig alldeles perfekt förra gången.